Du storspelar Per, men ni förlorar ändå borta mot Elfsborg. Hur mycket besviken är man då? Jättebesviken. Vi kom hit för att få minst en poäng med oss, gärna tre, men det lyckades vi inte med. Sen är det väl inget att sticka under stol med att vi förlorar ju klart rättvist mot ett väldigt, väldigt bra Elfsborg. Vi jobbar hårt, vi sliter, men vi är inte riktigt där. Lite ny taktik och uppställning idag. Hur tyckte du att det föll ut? Första halvlek tyckte jag att det föll ut väldigt bra. Vi höll oss till vår gameplan egentligen hela matchen. Och början av andra var det okej också. Sen så är det klart att ju tröttare vi blir, ju mer faller vi tillbaka och kan trycka upp laget igen. Och det är klart när 20 minuter kvar så var vi lite väl låga och hade väl nästan en sjöbackslinje ett tag. Så att vi försökte trycka upp det. Men samtidigt som Elfsborg gjorde det bra och jobbade hårt och släta ut oss liksom längs kanterna och tryckte ner oss, så orkar vi inte trycka tillbaka det. Men det har egentligen inget med taktiken att göra, utan det är mer kanske att Elfsborg gjorde det bra och att vi inte riktigt orkar. Vad hade ni kunnat göra annorlunda för att hålla uppe det bättre för att, så att inte de skulle få det trycket? Alltså det är alltid lätt att säga efteråt när det blir en sån här match att man kunde gjort saker och ting annorlunda, men vi hade en gameplan och vi höll oss till den och vi gjorde det så bra vi kunde. Och sen visste vi om att Elfsborg är ett väldigt bra lag, framförallt här ute på Borås Arena. Det går väldigt fort och många unga skickliga spelare och framförallt där ytterna där det går väldigt, väldigt fort. Så att det är klart man kunde gjort saker och ting annorlunda, det kan man säkert när man tittar på matchen i efterhand. Men vi höll oss till det vi sa och vi jobbar hårt och tyvärr räckte det inte. Hur kände ni där bak med dig och backlinjen när Elfsborg kom i anfallsvåg hela tiden och du fick hela tiden göra stora räddningar på räddningar liksom? Nej, det är klart att vi vill ju få upp laget. Vi skriker att vi ska längre upp, att vi ska ta det lite lugnt, att vi ska vila med bollen. Och det var väl lite det som var problemet i andra halvlek, att när vi väl vann bollen, vilket vi faktiskt gjorde ibland, så tappar vi den direkt igen. Så vi fick ju aldrig vila med den. Vi hade inte behövt skapa så mycket målchanser på det, men kanske att vi hade hållit i bollen inom laget och hittat upp och tillbaka igen, så vi hade fått vila lite. Vi lyckades inte med det utan tappade bollen väldigt lätt och då blev det tryck på och sträckte igen. Du gjorde som sagt en väldigt bra match för din egen del. Hur känner du själv? Var du lite så som en vägg som inte släppte in någonting trots allt, men det kom ju till slut ett mål på slutet? Ja, vägg var man inte när det rann igenom. Men det var... Det har varit en hel del att göra och formen är god och det har varit en bra vårsäsong liksom så. Så att pricken över iet hade ju varit att vi hade fått en poäng med oss idag. Det hade känts betydligt bättre att stå här och förklara att vi fick en poäng med oss hem. Nu är det mest tungt, så att nu får vi väl sitta och sura lite på bussen så får vi se sen. Hur tänkte du vid straffen som Elfsborg fick när du räddade den? Jag tänkte inte så mycket mer att jag fick lite hjälp av Micke Dahlberg innan straffen, där han pekade lite med sin arm att han brukar slå den i min vänsterhörna. Så att jag får tacka Micke lite där som har spelat med han i Gävle. Som, när jag väl tänkte att jag skulle gå dit så gick jag för 120%. Det var nog tur jag gjorde det så att jag hann ner där.